Tjena allihopa, jag tänkte visa vad man kan som maffiaboss. Kommer inte visa allt direkt, men lite av det. Jag tänkte visa er bilarna man har. Men undrar vad Göran är, jag har inte sett honom. Eller? Har du sett Göran? Gärna. Jävlar, där kom du. Jävlar fan, där är en helikopter där uppe också. Åh jävlar, en helikopter. Det visste jag inte ens. Men jag och Göran tänkte visa er. Okej, okay, alltså maffiaboss på vägstoppen. Fan, jag såg inte det här uppe. Och det finns i dessa bilarna. Vi har en Audi R6, Jeep Demon Hawk eller vad den heter. Sen har vi en vanlig icke-ädenbil, Karuma. Sen har vi en, vad är det? SQ7 Audi. Oh. Sen så har vi en fin liten Mercedes AMG. Så vi hade tänkt bara pröva lite. Skulle du vilja visa RS6-an? Nej! Ja. Vad gör du där uppe? Nej. Ja, RS6 här. RS6-an. Oj, här. Här är den. Låter yes. Väldigt väldigt gött. Kör lite. Nej, vänta, jag kan, kan varva lite. Jag kör när jag har börjat sätta upp igen. Ja. Som sagt, ni ser en helt vanlig jävla. Jag har inte så jag flyger ut genom rutan nu. Nej då. Du kan vända. Ja. Du. Det är cool. Det räcker ju att du kör typ hit ner. Ja. Så, ja. Så kan du ställa in bilen. Yes. Som sagt, vi har en liten trasig där. För det var någon som spanade in samtidigt. Och sen har vi den här Jeepen som jag hade kunnat köra på bilen. Oh. Den här är ganska nice. Nej, men du kanske. Den låter ganska nice liksom så här. Den är ganska nice att ta kurvor med, men den är inte så jävla bra att bromsa. Som ni ser. Ska vi ta helikoptern till slut eller? Till sist? Ja. Tänk att ta det efter jag visat alla vad man tar vapen och sånt. Ja, den här. Som sagt, det är jättedåligt. Gör han? Hallå? Kan du snälla lämna den här diskon? Eller i alla fall inte lämna, men... Nej! Nej, jag tycker fan inte lämna diskon ännu. Nej, inte lämna diskon, men hoppa ner. Jag är i maffia. Olva, jag är maffia. Hoppa ner den. Trevligt. Leif, hoppa ner ett snäpp, är du snäll? Ja, jag håller på en jävla sak. Så i alla fall... Det är vi får klippa bort det. Ja, jag tror att planeringsprogrammet man får ta. Men, ja, skit i det. Ja. Skitsamma. Skitsamma. I alla fall, det var den bilen. Ska du köra Karuman eller? Varför inte? Alltså egentligen, okay. Alla vet ju vad Karuman är. Ja, oh, alla har ju haft den i GTA Online. Men typ. Ja. Har du inte hört det? Jag har typ inte spelat story mode. Jävla negativt. Ja, eller färga en direkt. Oh, jävlar. Sinkt och öppen. Nej, hände ingen ska roma eftersom att snaten är rätt skottsäker. Fast jag vet inte om vi kommer få köra med den här av ägare, va? Nej, men det är, vi tar den ifall det blir banken, ja, typ. Men du kan köra in här. Jag kan... Så, ja. Jag kan ta den här. Det här är ju egentligen en helt vanlig SQ7. Den är väl som en helt vanlig, låter som en vanlig GTA-bil, typ. Också lite kassabromsar, men den tar väl kurvorna ganska bra. Då har vi den i alla fall. Sen så har vi en sista omgen. Ja, omgen, den är favoriten för mig i alla fall. Älskar den. Ja, alltså den låter så jävla nice. Så det, alltså jag har knappt gästat den här, men... Jag har bara kört och parkerat den, sånt. Den, ja, den är jävligt nice. Man vill köra för snabbt heller, eller? Nej. Ja, här är den. Innan någon flyger ut genom rutan. Oj. Ja. Det var ju jag som gjorde det innan. Ja, det gjorde jag med. Här är den. Yes, du kan bara parkera. Väldigt bra. Du kan ställa in den. Du behöver inte dricka, men du kan ställa in den. Ja.
ställa in det totalt. Så jag tänkte att man ska visa vad man kan hämta så. Oj. Just det, vi har inte nycklarna än. Vi ska fixa det. För det är väldigt mycket vapen inlagt som inte ska vara. Fast den var kom du in någonstans? Alltså jag fattar inte. Här. Kolla. Kolla här. Kolla på mig. Ja, oj. Här. Seriously. Skitsamma. Här som vd. Eller boss. Så är här menyn. Det stänger av cinema. Så. Ni ser. Insets. Nu är det lite i vägen. Men medarbetshantering. Här kan du anställningslista. Och vem fan är det? Skitsamma. Fixar sen. Jag kommer in i större i om typ 2 sekunder. Yes. Ska vara sen. Som sagt. Ja, det var väl det där. Alltså jag vet inte om jag har sett något mer. Jo, det har jag egentligen. Men... Ja, så. Ja, vi har ju vapen som inte vi ska egentligen ha just nu. Vi kan fråga Leif det, för han... Nej, men jag har pratat med... Han är head admin. Okej, jag har nycklar. Så här kan du ta vapen. Och jag vet inte... Men våra kläder och så har funkat och vi måste fixa det. Vi har inga kläder. Vi gör själv. Ja, vi har... Här, ja, här har vi lite saker bara för att få in, liksom. Här har vi Glock. Köp vapen och sånt. Här är en Glock. Ja, du kan ju ta ner den. Ja, men jag ska låta. Jo, som sagt, alltså vet, det finns ganska mycket mer att göra som kanske inte är inlagt, men det tar vi i så fall in del 2. Får man ändå inte göra mer för han får jobbigt. Jag ska. Men det var för den här videon. Tack. Hej då.